Idag är man ju, i alla fall jag, lite nervös. Tänk att vi ska gå igenom det här en gång till. Nu ska jag berätta allting sen. Allt. Nu ska vi bara visa Molly också. Nej! På det! Nej! Att jag är en stor. Nej! Åh, nej! Här! Titta! Är det bebisen? Nej. Jo. Titta. Du, vad är det? Nej. Vad är det? Det är en bebis. Det ska bli en stora syster med, ja. Nej. Nej. Vill du ha en lillebror? Nej. Vill du ha en lilla syster? Nej. Ja, du ska ha en. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jag också ser eller med, ja. Nej. Är det en vovo? Nej. Får Molly titta nu? Nej. Ja, jag tittar. Oj. Oj, ja. Nu får Molly titta. Nu får Molly titta. Hejdå. Lilla. Mamma, vad är det där för något? Det är huvudet. De mäter den. Jaha, så är det där. För det är så. Ramla inte ner nu med. Vill du bli en stora syster? Nej! Jag kommer bli en dubbel stora syster. Ja. Eller trippel stora syster. Hur känns det då? Bra. Oh-oh. Meja? Ska du bli stora syster? Hallå. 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 Vad ska han heta? Hallå. Han heter Hallå. Hallå. Vad ska han heta? Ska han heta Äpple? Eller ska han heta Olle? Eller ska han heta Mimi? Eller Annie? Ska han heta Annie? Hej. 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 Nej. Tror ni att det blir en tjej eller en kille? Kille. Tror du? Vi har en endaste kille här. Au. Vadå Anna? Maja. Meja, tror du att du... Meja? Oj, tror du att det blir en tjej eller en kille? Äpple. Ett äpple? Mm. Jag tror det är en kille. Det är en fot. Ja. Hallå. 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 Vad är det för något? Hallå. Nej. Det är en... Ja, men... Det är en lång historia. Vi har inte tänkt att skaffa nummer 3. Precis efter Meja kom så kände jag vill ha fler. Definitivt. Men sen när hon blev 4 månader så slutade hon sova helt enkelt. Allting var jättekrångligt. Vi fick inte sova. Framförallt jag fick inte sova. Alltså det är så mycket... Kring det här, alltså Meja överlag. Vi har ju varit på akuten x antal gånger med henne.
Alltså vi har gått igenom helvetet och lite till, typ så. Nu mycket bättre, alltså så. Men så mina så här känslor kring, ja men jag vill definitivt som fler försvann. För det var liksom, jag tror inte att jag överlever den här ens. Så en till, nej absolut inte. Sen så var jag på turné i oktober. Och tänkte så mycket på det, men så var sen. Och när turnén var över, den pågick alla måndagar i oktober, så det tog ganska. Så tänkte jag att den har inte kommit. Tog ett test, var gravid. Och då började ju diskussionen liksom. Vad ska vi göra nu? För som ni kanske vet, jag vet faktiskt inte om ni vet eller inte, men så tog det ju ganska lång tid för oss att få Meja. Alltså det var ju svårt, så jag tror ingen av oss tänkte att det skulle bara ske, om man säger så. Och så det var liksom så här, att ta bort ett barn, inte riktigt ett alternativ. Men samtidigt så kände vi liksom att vi klarar nog inte av det. Men vi landade i alla fall i att vi skulle behålla det. Och dagen efter jag var på barnmorskebesök så fick jag missfall. Vilket var tufft, för att först ville vi inte ha barn. Och allting var frid och fröjd och kändes som att nu börjar livet. Meja är enklare, hon sover på alltså, de flesta nätter. Det kändes som att vändningen hade kommit. Och sen helt plötsligt så det här då, och så får man missfall och så liksom nu saknas det någonting, eller liksom så här, ha, som att vi blev lurade lite på något sätt, jag vet inte hur man ska förklara. Men alltså av någon anledning så har jag liksom inte fått någon mens däremellan, så det var missfallet och sen vart jag gravid igen. Och här är vi nu. Och nu är vi ju liksom förbi de här mest kritiska veckorna. Jag har tyckt att det här varit jättejobbigt. Molla har varit säker på att det ska gå bra, men jag tyckte att det här varit jättejobbigt. Med tanke på historiken med Meja, först med det här i oktober då, så tänkte jag, min kropp kanske funkar. Men sen kom ju missfallet, vilket triggade alla möjliga typer av känslor inför den här då. Så jag har varit ganska orolig. Jag har inte sovit sen vi plussade. Alltså jag kanske har sovit 3 nätter på 10 veckor. Hela nätter. Så jag är ganska sliten. Alltså jag tror att man kan se det på mina ringar under ögonen. Fruktansvärt sliten, lite såhär dimmig i huvudet. Men nu förbi det värsta. Jag var rädd att vi inte skulle se ett hjärta, vilket vi gjorde. Och vi har valt att göra kubb den här gången. Och allting ser bra ut. Vi fick väldigt låg risk på det. Så nu tänker jag att en kanske förhoppningsvis en god nattsömn hade varit skönt. Men det är klart att nu är det mycket annat. Mycket annat som ska fixas. Vi behöver ett nytt sovrum till exempel. Vi har en plan för det. Men det ska göras. Det var så mycket andra planer som vi hade velat göra. Men nu får vi tänka om. Men det är så det är. Ja. Jag ville bara uppdatera lite grann. Den här videon ska inte bli lång. Hade ju velat ha med mig Molle. Höra, alltså att han skulle få berätta lite vad han tycker och tänker. Men jag tror inte att han är redo för det. Vi får se. Hur känns det när du blir 3 barns pappa? Lägg. Hur ska jag göra det när det inte ens är, sluta. När det inte är någon, jag vill inte vara med. När det inte är någon pappa med i bilden liksom. Det är som en sån här jungfrufödsel ju. Du skulle ju bara kunna säga att det känns kul. Ja, så kommer det till så jävla fake ut så... Prova, jag kan redigera. Yeah. Yeah. Jag är helt säker på att du sitter och filmar nu med. Ja. Ifall du skulle säga någonting. Alltså jag försöker få Molle att
Men han är alldeles för obekväm på kameran helt enkelt. Men jag lovar, det är Molly Ponken som är pappa. Vi är glada, vi är bara lite ställda. Nu har vi vetat om det ett tag, men det är fortfarande väldigt... Hur ska vi lösa det? Plus att idag är ju första dagen som i alla fall jag kan pusta ut. Så att... lite så. Tack för att ni tittade på videon. Glöm inte tumme upp. Lämna gärna en kommentar. Tack hörni, vi ses nästa gång.